24 elevstrålar har varit stödemål för att handla om och tjejer. Resultatet för Amanda, 54-65, i en tabell. Vi har en ny ledare i klassen som kommer till fyra. En för Christer Lindqvist, Mantorpsryttarna Axnell. 0-3-tiden 25-59. Letar ni fin, se på ni så har ni en här. Andra placerad Cecilia Rysgren, Skogslottens ryttarförening. Nelik Tjejk, ett hemma i kvarsen. 0-3-tiden 26-00. Tredjeplacerad, där har vi Emily Stenström, ryttarkamraterna Kumla, Petronella 0-3-tiden 26,20. Sen få musik och applåder. Vi kommer att öppna oss på banan efter det här varvets slut för kategori B-ryttarna. Nummer 63 i Rikard, varsågod.